Här kommer hörnan för Jönköping Södra. Den är inte dum till linje där. Christer Persson där med skallen också. Kommer skarven i mål. Jönköping Södra tar ledningen. Andreas Ekström gör 1-0 i den 21 matchminuten. Och det var ju Ekström som hade skottet också i början. Bra hörna av Smiley och det är tre nickar från Jönköping i Hammarby straffområde. Tre stycken spelare som får nicka, två stycken helt ostört ska vi komma ihåg. Titta här, Christer Persson helt ostört, Tegström helt ostört. Många Hammarby spelare som tittar bollar. Sämre, dåligt försvarsspel från Hammarby samtidigt väldigt bra gjort. Forsberg gör det svårt för sig. Krånglar, vill ha frispark, man får nästan skylla sig själv. Man ger sig in i den situationen och Smiley och mål och det är 2-0. Det är 2-0 för Jönköping Södra. Forsberg skriker på domaren, men han gör det så svårt för sig, Forsberg. Och min känsla är direkt att det inte är frispark till Hammarby. Istället är det 2-0. Han har gjort mål här en gång i tiden. Han har blivit matchvinnare här, den här killen, för Ljungskile för några år sedan. Nu gör han mål igen. Titta här. Ja. Jag tycker han kan få en frispark faktiskt. Jag håller inte riktigt med där, Danne. Ja, det är bra. Han ställer till det för sig, helt klart. Alltså, man ska inte sitta sig i sådana situationer som försvarare. Thelin läser det ganska väl. Men nog kan det vara frispark där. Sen ska vi säga också att målet är riktigt snyggt. De ser Forsberg längst bort i straffområdet. Max von Schlebrygge också. Där kommer Max von Schlebrygge. Nickar i mål! Han gör mål i comebacken. Snack om att vara tillbaka. Hammarby reducerar i matchminut 41 säger vi. Han är populär, Anders. Ja, han är populär. Det var som jag sa tidigare. Man undrar honom att få göra mål i comebacken. Och där är ett riktigt vackert mål. Det är lite svårt att försvara sig mot, för han kommer framför försvararna här. Bra slottar i gånger två. Och bollen når den fram till Castro Tejo. Det gör den. Castro Tejo in i mitten i sina nära. Helgesson har inte grepp på bollen. Och nu störtar Castro Tejo in mot Helgesson. Och så ger han ut en knytnäve. Eller ja, jag vet inte vad det är. Men han knuffar ner J Södra spelare. I frustration. Och då kommer det röda kortet. På en frustrerad Castro Tejo. Ja, så här gick det till. Han forcerar ner på något sätt. Jönköping spelar här. Titta här nu. Där kommer han in. Satsar för fullt. Den satsningen där, det är en tuff satsning. Det är på gränsen såklart. Och Jönköping spelaren reagerar. Men här, där. Det är där han åker ut. Ja. Och det är där han åker ut. Tyvärr så är det inte mycket för domare Pančić att göra. Efterslängar, efteråt sådär. Och han varnar någon i Jönköping också, tror jag i alla fall. Allt kort, rött kort på Castro Tejo. Och där kommer Ricken och där kommer målet! Lallé gör mål och det är Max von Schlebrygge som nickar i första läget. 2-2. Ser man igen en fast situation. Och Schlebrygge tar med sig tre Jönköpingsspelare som faller. Och Lallé står och lägger in ett tog. Man får säga att Schlebrygge har gjort en hyfsad comeback. Men Danne, vad säger man om målet igen? Det här är alltså försiggår av en sop. Ja, då har vi utvisning igen här. Rött kort. Andra gula. Sebastian Bojasén. Han gillar det här tuffa spelet. Förut pratade vi om. Nu måste han ge lagkaptensbindeln också. Till någon annan. Vi har två utvisningar på Hammarby spelare. Ja, Bojasén protesterar. Han vet att han kom sent innan. Med en varning redan. Det är klart han är trött.